det är ett socialt arbete. Det är kanske någonting man inte tänker så ofta när man tänker produktion. Man tänker en gammal sliten produktionsanläggning med mycket damm och smuts liksom. Men så ser det inte ut riktigt idag, utan det är högteknologiskt och mycket mänsklig kontakt. När jag var liten så tror jag att genomgående tema var att jag var väldigt sportintresserad hela tiden. Ända sedan jag var liksom 6-7 år fram till gymnasiet och även efter har jag hållit på väldigt mycket med olika sporter. Alltså jag gjorde nog ganska mycket ett icke-val när jag valde gymnasium. Jag var väldigt intresserad av många naturvetenskapliga kurser, tyckte jag var intressant. Men jag hade inte riktigt bestämt mig vad jag ville göra, så jag försökte välja ganska brett. Jag försökte välja en linje som gjorde att jag hade många, många dörrar öppna fortfarande då. Så jag valde att plugga naturvetenskap. Och sen då inriktningen, så inriktade jag mig också mot natur, så att säga. Det jag skulle göra efter gymnasiet, det var ju att jag skulle bli militär och jobba inom försvaret. Sen blev ju inte det riktigt som jag hade tänkt, utan jag fick en knäskada under lumpen. Och då var den karriärsmöjligheten stängd, mer eller mindre. Men efter att jag inte kunde vara med i försvaret någon mer, så bestämde jag mig för att jag skulle läsa kemiteknik på universitetet. För det var ett av de ämnena som jag tyckte var kul. Så jag sökte in till en utbildning inom kemiteknik och kom in där. Men det var bara jag som var intresserad av att läsa kemiteknik. Så utbildningen lades ner. Så det blev inte kemiteknik heller, utan då blev det maskinteknik som det var andra som också ville läsa. Så då började jag plugga maskinteknik uppe i Luleå. Utbildningen är 5 år, men jag läste även 1 år utomlands i Tyskland. Och det var kul. Kul att både få möjlighet att plugga i Sverige, men också möjlighet att plugga utomlands. Det är väl någonting jag skulle rekommendera till alla. Att på något sätt försöka röra sig utomlands och prova vingarna lite grann i något annat land. Jag läste maskinteknik med produktionsteknisk inriktning. Så man kan säga att jag i mångt och mycket jobbar med det jag utbildades till. Så jag arbetar med att förbättra produktionen. Arbeta med att minska kostnaden för att producera våra komponenter. Minska ledtiden, alltså tiden det tar att producera en komponent för oss. Alltså jag tror många av de egenskaperna som jag har nytta av jobbet och som är viktiga att ha, det är att vara intresserad av att lära sig. Att man tycker det är kul att lära sig nya saker. Och även alltså i och med att jobba inom produktion, och produktion är till stor del, det är en lagsport, så man måste också vara intresserad av andra människor. Sen ett tekniskt intresse på något sätt är ju alltid positivt också. Men jag tror att man ska nog vara ödmjuk när man börjar jobba. Att man har mycket att lära sig och man ska tycka det är kul att lära sig nya saker. Vad jag gör om 5-10 år? Ingen aning, faktiskt. Jag jobbar nog kvar här, så som det känns nu i alla fall. Men det finns ju många möjligheter att jobba på andra ställen också. Men jag tror att jag kommer drivas ganska mycket av att hitta, eller snarare jobba med det jag tycker är roligt. Det är det som driver mig i mitt arbete.